Vi har kommit till den sista instinkten eller psykosylomorfismen, excitium. Excitium betyder förstörelse och syftar på våldsamhet, revolutionsanda och taktlös konfrontationskraft. Jag har gett excitium det alternativa namnet devorem, som betyder slukande, svälja eller njuta, vilket syftar på en omättlig tendens med starkt begärsug och rå natur. Tekniskt sett är devorem den mer exakta definieringen på denna typs kärna, så jag kan förstå om någon hellre vill använda det namnet, vilket är lika legitimt. Men namnet excitium ger mindre risk att förväxlas med andra typer, då våld och fysisk förstörelse är vanligast hos denna typ. Libidinem kan vara lika självisk, omogen och sexuell. Corpus kan vara lika aptitlig när det gäller mat, med lika lite kulturell sofistikering och så vidare. Excitium har minst problem med förstörelse och demolering, eftersom de trivialiserar lidande. Excitium är den mest upproriska och våldsamma psykosylomorfismen, vilket är anslutet med deras begärsug och energi för att revolutionera, vara självständiga och söka fysiska äventyr. Så det är det centrala som jag ser det för excitium-energin. Att ge mänsklighetens organism en funktion som försäkrar friktion, risktagning och nödvändig demolering. Bakom detta intresse finns även en drift eller önskan om att finna ett överläge över andra. Att placera sig i en position där de får tillgång till allt de önskar och begär utan begränsningar eller hinder. Även om excitium är en fysiskt kraftfull, extremt macho och kulturellt maskulin typ som är vanligast bland män, är det enklare att begripa typen och dess psykologi om vi betraktar den som en infantil typ, det vill säga det renaste uttrycket av barnprincipen. Det är i grunden en extremt omogen och barnslig människotyp med primitiva tendenser och själviskhet, men eftersom de är vuxna individer med mycket energi och fysisk kraft blir de ofta våldsamma, exploaterande och tyranniska i sin barnlika otålighet och begärsug. Excitium har följande två viktiga svagheter. Den första svagheten är att dess energi för demolering och uppror kommer på bekostnad av andra människors rädsla och fördömanden. Excitium är den mest demoniserade människotypen och vanligast bland kriminella grupper och terroristorganisationer. Hat föder hat, uppror föder uppror, provokation föder provokation, våld föder våld. Och det är förmodligen denna demonisering samt samhälleliga normer som gör att excitium-individer ofta känner sig dragna till vad kulturer kallar perversitet eller ogudaktighet och ofta accepterar och inspireras av att andra betraktar dem som ondskefulla. Har de dessutom redan blivit misshandlade som barn eller hamnat i en desperat situation kan de bli oerhört hänsynslösa och sadistiska som långvarigt gensvar, och de ger ofta den grupp de tillhör ett dåligt rykte. Den andra svagheten är att deras extremism och begärsug stöds av en naturlig okänslighet eller avtrubbning, vilket gör att de har svårt att uppskatta det lilla, det subtila och det vanliga i tillvaron. Detta inkluderar andra människor och vanliga förhållanden, då excitium-individers extremism och begärsug ofta leder dem till att hamna i konflikt med folk och med samhället. Vilket ofta leder dem till att leva ensligt och primitivt med ett starkt grepp om sin familj eller klan, eller startar en subkultur eller kult där de själva kan ha kontrollen och få vad de är ute efter. Eller ägnar sig åt kriminalitet och spenderar de flesta av sina år inlåsta i fängelsen. De behöver utveckla en mottaglighet och uppskattning för mer subtila, väsentliga ting. Utveckla mer ömsinthet och känslighet för alla upplevelser. Ge upp fixering vid sina begär och självständighet. Och heliggöra sin natur istället för att vulgarisera den ännu mer i jakten på intensitet. Hur försvarar man och visar det positiva med en människotyp som är så föraktad och demoniserad? Den tyranniske fadern, hustrumisshandlaren, våldtäktsmannen, IS-terroristen, extremisten, bankrånaren, banditen, den antisociala brottslingen, människorövaren, den grove pedofilen som ger offrets anhöriga ett hånleende och så vidare. Svaret är naturligtvis att fokusera på mer positiva exempel. De excitium-individer som blivit uppskattade, omtyckta och bidragit till människans kulturella åstadkommanden. Men för att illustrera människotyper är det ofta bättre att utgå från och börja med mer extrema manifestationer.
Så utgångspunkten här blir först de mer hänsynslösa exemplen, de kriminella. Exitium är naturligtvis inte den enda typ som kan vara kriminell eller utföra våldtäkt och terrordåd. Men när det gäller grova brott är det 9 gånger utav 10 en exitium. Exempel inkluderar sektledaren Charles Manson, mördaren och nekrofilen Ed Gein, seriemördarna Jeffrey Dahmer, också kannibal, Carl Panzram, också pyroman, Ted Bundy, också våldtäktsman, Richard Ramirez, också våldtäktsman, inbrottstjuv och satanist, hippie- och miljöaktivisten Ira Einhorn som mördade sin flickvän, kidnapparen Ariel Castro som höll 3 flickor inlåsta och våldtagna, finska mördaren Juha Valjakala och den svenska massmördaren Tommy Zethraeus. Lars-Inge Svartenbrandt var en annan ökänd svensk exitium som kallade sig själv för den obotlige psykopaten. En fråga människor kanske ställer här är: behöver varje människotyp försvaras? Om varje människotyp utgör en funktion, det vill säga tjänar ett syfte, då måste den förstås och, om möjligt, försvaras. Även om individens handlingar kan ifrågasättas och kritiseras. Vi kan inte nå riktig socialkulturell hälsa om vi fortsätter med reaktiv demonisering och anklagelser. Vi kan inte utrota vissa typer från arten genom selektiv parning då typers manifestation inte ärvs från föräldrar. Och om varje typ tjänar ett syfte skulle genetisk modifiering kunna rubba balansen, likt hur balansen kan rubbas och få oväntade katastrofala resultat i ett ekosystem. Det är mycket viktigare och ger bättre resultat om vi etablerar en förnuftig kultur och utbildning som förebyggande åtgärd. Lösningen på mänsklig destruktivitet ligger inte i att styra eller utrota den, men istället i att ansluta till en dimension inuti oss själva där sådant beteende inte är vettigt. Exitium-individer kan även ha stor respekt för en fadersgestalt med integritet. Remorse for what? You people have done everything in the world to me. Doesn't that give me equal right? I can do anything I want to you people at any time I want to, because that's what you've done to me. If you spit in my face and smack me in the mouth and throw me in solitary confinement for nothing, what do you think's going to happen when I get out of here? Guilty. I wouldn't do anything that I felt guilty about. You don't feel guilty at all? There's no need to feel guilty. I haven't done anything I'm ashamed of. Maybe I haven't done enough. I might be ashamed of that, for not doing enough, for not giving enough, for not being more perceptive, for not being aware enough, for not understanding, for being stupid. Maybe I should have killed 400 or 500 people, then I would have felt better. Then when I felt like I really offered society something. You know, if I wanted to kill somebody, I'd take this book and beat you to death with it, and I wouldn't feel a thing. It'd be just like walking to the drugstore. Do you feel blame? Are you mad? Do you feel like Wolves Kebabs right Francis? Get Francis. I don't fit in society, and I am incompetent. I'm definitely incompetent. No, that's not what I said. Well, I say that. I say that. No, there's nothing wrong with being incompetent because you don't have to do as much. If you're competent, then you got a lot to do. See, but there's another aspect of it too. I've learned to reflect. I just reflect back. I know I don't know. I know I'm stupid. I admit I'm a petty whatever. I've never been a success at anything. I even got to the point where I didn't want to be a success at anything. What would being a success, what does that mean, you know? Money? Oh, I've had all the money in the world 3 times and I had to give it back. That's a stupid little game, you know? My awareness and my consciousness is not the same as somebody that goes to school and has a mom and dad. See, not having parents have left me in another dimension, so to say, you know? I don't have no bad going for nothing. I don't judge. I hardly even think about too much. It's hard for me to remember breakfast. In fact, if I didn't have 2 or 3 girls to help me, I would pretty much be lost and I wouldn't know what the hell I'm doing. The reason that the girls liked me was, hey now, I'm all around you, round you. Hey now, up on your heart I can sing through you.
and I play and I sing, and they say, "Hey, man, you got soul in that music." And I said, "Yeah, I play a little bit, you know. I like music." And they said, "Man, you're really somebody." I said, "Oh, I am? Oh, I just got out of jail. I don't know what somebody is. You couldn't pay me all the money in the world to do something I don't want to do." I'm a petty car thief. I've been with prostitutes and bums and winos and all my life. The street is my world. I don't pretend to go uptown and be anything fancy. I can, but I find more real in the world that I'm in than I do the tinsel. And the real world is the one I have to deal with every day, you know. Believe me, if I started murdering people, there'd be none of you left. People in this day and age are brainwashed and programmed like a computer at being nothing more than puppets. This nation, this country is founded in violence. Violent delights tend to have violent ends. Madness is something rare in individuals, but in groups, people, and ages, it is a rule. Killing is killing, whether done for duty, profit, or fun. Men murdered themselves into this democracy. You're good at reading your script, Richard, but you're not much at answering my direct questions. A lot was made that you're a devil worshiper. Do you worship the devil? Have you ever studied Satanism? There are different sects of Satanism. Have you studied, just yes or no, have you studied Satanism? Yes, I have. Are you a worshiper of the devil? No comment. Come on, Richard. I can tell you a little bit about Satanism. Well, I'm interested in hearing what you got to say then. It is undefiled wisdom instead of hypocritical self-deceit. It is power without charity. A Satanist admits to being evil. Do you admit to being evil, Richard? We are all evil in some form or another, are we not? I'm asking you the questions, my friend. Yes, I am evil. Not 100%, but I am evil. Evil has always existed. The perfect world most people seek shall never come to pass, and it's going to get worse. The great epochs of our life is when we gain the courage to rebaptize our evil qualities as being our best qualities. Don't talk. Don't move. Don't even breathe. What? What, you can't pretend that you're dead? Are you serious? Yes, I'm serious. Just give it a fucking try, okay? Hey, I love you, Tid. And if that's what you want. I want it. Yeah. Yeah. Like that. Yeah. Fuck you, bitch. Fuck you, bitch. Ah! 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 Den mest extrema och farligaste Exitium verkar vara den med Misericordia medsekundär, vilket kanske låter oväntat då Misericordia utgör den medlidande funktionen. Men kom ihåg vad jag nämnde i videon om Misericordia-typer, att kombinationen av Exitium och Misericordia utgör en högst ostabil och explosiv blandning. Vilket beror på att Misericordia är extremt känslig och lättprovocerad med en dålig självbild som vill sabotera för själv och andra. Människor som är känsliga och känslomässiga antar lättast en hämndlysten offerposition. Andra Exitium-individer är tuffsinnade och trivs med råhet och hög stimulans. Men de är inte lika lättkränkta som de med Misericordia sekundärt och exploderar därmed inte lika mycket i vredesutbrott och annat omoget beteende. Dessa typer är också de som blir värst tyranner, både som fäder och som diktatorer. Två exempel är Josef Stalin och Saddam Hussein. Under Husseins rättegång är det intressant att se honom bruka den empatiska funktionen. كل أذى أصيب به عراقي أنا قلبي يوجعني مثل ما يوجعه مو خوفا لا منه ولا من أي بشر أنا بس من الله خاف وإنما هذا هو شعوري فأي شيء أذى حصل على السادة اللي تحدثوا هو خطأ واللي قام به طبقا للقانون لازم ياخذ حقه. Vilket kan vara en manipulering. Men psykopater skulle inte kunna manipulera genom empatiska känslouttryck
om dessa inte fanns i dem som potential. Castro hade tankar på självmord och att ge sina pengar till offren, ett tydligt tecken på skuldkänslor. Ibland verkar det även som exitium-individer kan förlora sinnet i vissa ögonblick, hamna i en slags trans medan de exploderar, vilket gör att de inte kommer ihåg vad som hänt eller vad de gjort. En slags berserk-kvalitet som gör att de även kan frukta sitt eget vansinne. Jag läste om en person som trodde att han slogs mot anfallande vilddjur när han hade ihjäl människor på gatan, vilket låter som en konstig lögn om han vill hitta på en ursäkt. Hypofysen är den del av hjärnan som kontrollerar hormonbalansen, och om exitium som typ har förmågan att stänga av den här delen, medvetet eller omedvetet, skulle det kunna leda till sådana former av manifestationer. Hjärnan är definitivt inte identisk mellan typerna. Det finns synbara skillnader som det borde gå att forska kring. Jag skulle också gissa att magnetidinem sekundärt gör dem mer våldsamma och misstroende mot världen, medan fiducium gör dem mer intresserade i underhållning, som musikartisterna Gene Simmons, Blackie Lawless, Frank Zappa och Axl Rose, eller skådespelaren Jack Nicholson. Beneath all that male chauvinism and body armor, there is a softie. When you look out into the audience, and from my vantage point, they don't see this. Every once in a while I get a lump in my throat and I have to turn away and the tear comes out. But I can't show that because I'm the big bad wolf. Seriously? When I see a 5-year-old kid seeing Kiss for the first time and oh boy. And Dad sees the pride and there's the connection of family. That's the best part. That's when we really rock. I was so stupid. I don't know why I didn't go to see him before he died. Även de svenska skådespelarna Mikael Persbrandt och Torsten Flink hör förmodligen till denna kategori. Jag har sökt smärtan, va? Jag hyllade smärtan. Och jag hyllade också en slags att inte bli accepterad. Jag kommer ihåg att jag kunde välta ner ett helt rum som barn på daghemmet, på Sagans daghem i Huvudsta, Solna, när jag växte upp. Va? Och se barnens och framförallt då fröknarnas liksom nästan hat i jacken mot mig och min person, och då mådde jag bra. För jag hade ju inte fått någon kärlek, va, av min far. Alltså han existerade inte, va. Och då söker man kärleken genom det andra då, va. Där hatet på något sätt, alltså mot mig som person, eller liksom avståndstagandet i alla fall, va. Man behöver kanske inte använda så stora ord om ett barn, va, hat, men avståndstagandet från det barnet, va, gjorde att när jag såg det i jacken på fröknen på dagen, så kände jag en frihet i det, va. För att kan du inte bli älskad, jag menar det är Hjalmar Söderberg där, ingenting drar ner och förringar en människa så mycket som vetskapen om att icke vara älskad. Vi vill bli älskade, i brist därav fruktade, i brist därav hatade, i brist därav föraktade. Själen fasar för tomrummet och vill kontakt till vart pris som helst. Och så är det. Och så har du gjort när det har kommit för nära kärleken? Ja. Det kan jag känna igen också. Mm. Nej, men det är ju något med det där. Alltså, de stora känslorna, det som betyder något för en. Så fort det kommer in i ens liv så några av oss har ju då en tendens att omedelbart sabba det. Alltså, att uppleva kärlek måste ju också innebära att man har förmodligen kommer förlora den. Eller man riskerar förlusten. Och alltså är det lika bra att ta saken i egna händer. Mm. Abstraktum sekundärt gör dem ännu mer nedtonade och representeras förmodligen av konstnärer och artister som Alan Moore, Trent Reznor, Clive Barker och filmskaparen John Carpenter. Den svenska komikern Micke Svullo Dubois, som begick självmord 2005, var förmodligen också en exitium med misericordia sekundärt. Karaktären The Comedian från Watchmen är ett annat exempel. We're society's only protection. From what? You kidding me? From themselves. Son of a bitch. No, comedian! Get your stinking hands off me. What happened to the American dream? What happened to the American dream? It came true. You're looking at it. I done some bad things. I did bad things for women. I shot kids.
Vietnam, yeah. But that was fucking war. This. God. Here I am, spilling my guts to one of my arch enemies. The truth is, you're the closest thing to a friend I got. What the fuck does that say? För att känna sig hemma bland andra har Exitium-individer ofta behov av att pressa andra till att begå perversa handlingar, precis som de själva känner sig perversa, så att gruppen är samstämmig. En Exitium som mördat sin egen dotter i en hederskultur kan till exempel pressa andra manliga släktingar till att även mörda sina döttrar som misskött sig, för att inte känna sig utanför eller ensamt fördärvad i sin släkt. Om han våldtar en kvinna när han är ute med manliga vänner kan han kräva att samtliga kamrater ska gå med i en gruppvåldtäkt för att inte ensam känna sig ondskefull eller kriminell. Och för att kunna komma med sådana krav måste han förstås anta en inflytelserik och hotfull alfahaneposition, även om han ofta klassas som en omegahane av samhället som ser honom som en börda. Även Nazityskland kategoriserade Exitium-individer som en subkategori av undermänniskor. Inom religiösa eller andliga kretsar blir Exitium-individer ofta kultledare, radikala mystiker eller religiösa extremister. Några intressanta exempel är Grigorij Rasputin, Helena Blavatsky, Aleister Crowley och Georgij Gurdjieff. Svårt att säga vilka deras konfigureringar var, men fiducian var säkerligen närvarande. Berättelsen om mordet på Georgij Rasputin är ett bra exempel på hur Exitium-individer kan framstå som osårbara rent fysiskt. Han sägs ha ätit både tårtbitar och druckit vin som var förgiftade utan att visa tecken på att bli sjuk, och blev därefter skjuten i bröstet. Men efter en stund vaknade han upp och attackerade gärningsmannen. Därefter blev han skjuten igen. Likt fiducian kan han vara kvacksalvare, men är mindre naiva och snarare sluga med sitt kvacksalveri. Men de kan också vara genuina i sitt andliga sökande. Jag skulle även säga att Moses och Gamla testamentets Gud låter som tydliga Exitium-individer. Exempel på kvinnliga Exitium-individer är lite svårare att finna. Massmördaren Delphine LaLaurie, seriemörderskorna Mary Ann Cotton, Rosemary West och Eileen Wuornos, och den svenska Arboga-kvinnan Johanna Möller, som bland annat hotade ensamkommande flyktingpojkar med att de skulle utvisas om de inte gick med på hennes sexuella krav, är några exempel. Anna-Lena Joners Larsson, känd som nazistbruden, är ett annat exempel, och kanske även Rosie O'Donnell. Med libidinem sekundärt blir de mindre komplicerade, mer enkla, mer lika vanliga familjemän, och kan med abstraktum medsekundär påminna om korpusindivider, fast mindre sällskapliga och mer själviska och sluga, dock med en viss charm. Några exempel bland skådespelare är Clint Eastwood, Max von Sydow, Charlton Heston, Michael Ansara, Bruce Willis och Brad Pitt. Jerry Doyle och hans karaktär, säkerhetsvakten Michael Garibaldi i Babylon 5, är ett bra fiktivt exempel. Something, Mr. Garibaldi? I just want to know who our new best friend is over here. His name is Lorien. That's all you need to know for now. Yeah? Who decided that? He did. Well, isn't that convenient? Michael, what the hell is that? I told you I trust him. I know. Secrets on top of secrets, right? I'm getting too old for this stuff. What? That's funny to you? Deras egen slughet gör att de antar att även andra människor är sluga, och därmed blir de lätt misstänksamma. Pablo Picasso är ett exempel bland konstnärer som med slughet klurade ut att han kunde måla fler tavlor snabbare och därmed sälja mer verk, om han demolerade idén med att konst borde vara realistisk eller ens figurativ, och istället exploatera konstvärldens och samtidens dumheter, fåfänga och girighet, som han själv uttryckte det. Och konstvärlden köpte det. Konstnären Salvador Dalí skrev följande telegram till Picasso efter utställningen av Nattfiske vid Antibes. Pablo, tack. Dina senaste vanärande målningar har redan tagit död på modern konst. Vi borde ha haft måleri som långsamt blivit mer och mer ful i minst 100 år. Du har uppnått gränserna och de slutliga konsekvenserna av det avskyvärda på bara några veckor. Med Urbanum sekundärt blir de mer sociala, vänliga och även lojala. Man skulle kunna säga att de blir mer mogna,
och särskilt med fiducia medsekundär även intellektuella. Ett exempel på en intellektuell excitium med denna konfigurering är Karl Marx. Med urbanum sekundärt blir excitium-individer ofta populära ledare på grund av deras kombination av hårt arbete, djärvhet, risktagning och kontaktkärlek med den urbanumiska vänligheten och sällskapligheten som vill ta hand om deras vänner eller de fattiga och utsatta, likt Robin Hood. Donald Trump och Vladimir Putin är två samtida exempel som lyckats vinna popularitet i sina länder. Vladimir Putin strode into town. Почему раньше здесь не было людей, которые способны были принимать решения? Почему здесь-то забегали все как тараканы перед самым моим приездом? Unlike Medvedev, Putin confronted the factory owners. Считаю, что вы сделали заложниками своих амбиций, непрофессионализма, а может быть просто и тривиальной жадности. Тысячи людей. Это абсолютно недопустимо. Если собственники договориться между собой не смогут, то единый комплекс все равно будет восстановлен. В том или в другом виде, то это будет сделано без вас. He demanded the owners, including billionaire Oleg Deripaska, sign an undertaking to restart the factories. Вы подписали этот договор? Да. Олег Владимирович подписал? Что я не вижу вашей подписи? Идите, пишите. Идите ко мне. Да, договор. Только вторичку у меня, видите? Classic Putin. But if a country as big as Russia needed a personal visit from the boss to get one factory back to work, then it was in serious trouble. Well, we have some of the dumbest leaders in the world. We have losers. We have losers. They're losers. They're just losers. We have very stupid people. We have stupid leadership. How stupid are our leaders? How stupid are these politicians to allow this to happen? How stupid are they? Och med Trump ser vi också tendensen att förolämpa folk verbalt, vilket är en tendens alla excitium-individer delar till någon grad. Don't you think that by trying to eradicate terrorism in Chechnya, you are going to eradicate the civilian population of Chechnya? Если вы хотите совсем уж стать исламским радикалом и готовы пойти на то, чтобы сделать себе обрезание, то я вас приглашаю в Москву. У нас много у нас есть специалисты по этому вопросу. И я порекомендую ему сделать эту операцию таким образом, чтобы у вас уже больше ничего не выросло. David Simon, Paul T. Shearing och Stephen S. D. Knight är exempel bland upphovsmän till diverse framgångsrika tv-serier som The Wire, Prison Break och Spartacus Blood and Sand. Tv-serier som är väldigt excitiumiska med fokus på det lägre och smutsiga livet i samhällen. I do better the further I get from my own country. Apparently, American dystopia plays a lot better the further you get from America. Yes, we did have an argument to make, and you can't cheat characters in story. So everybody also had their bone to pick with things. And listening to all of it, listening to the entire ideological world of American politics bend each other's ear over what The Wire meant or didn't mean. The bad argumentative side of me, the non-dramatist, the anti-artist in my head, thought very long and deeply and said, fuck you. Fuck you. And fuck the ideology you wrote in on. I mean, it's one of the great plagues I now believe of. I mean, I think it was always a plague in political discourse, but I think one of the great new plagues of the 21st century is people who believe they have the answer in a paragraph. I am pissed. I'm angry. I am furious.
The world is falling apart. Everything is rotten. The roof, the walls, the very foundation everything is built upon is rotten to the core. Corrupted, twisted, broken, poisoned, ruined, not just by a little tiny, filthy, rotten group of sinister scum, but also by the stupidity and weakness of the masses. I'm furious at this world. And I'm furious at all those people who think there's a fucking solution to this. Everything is fucking putrid. Everything is rotten. There's nothing left worth saving even. Get rid of it. Slutligen, ett exempel från YouTube är Varg Vikenäs, en norsk musiker och primitivist som förespråkar att leva ett enkelt liv och antik europeisk stamkultur som man kallar traditionell. Exitium-individer har en kärlek för det primitiva. Primitiva kulturer och naturfolk får ofta sympati av exitium-individer. Vikenäs tillhör den mer mogna, intellektuella varianten av exitium med urbanum sekundärt. Men trots det har han blivit dömd för mord och även mordbrand i norska kyrkor. So, the white savage did not create civilization because he was always well fitted to survive in the European forests, mountains, fields. The black man didn't create any civilization because he was well suited for life in Africa. Civilization came when races were mixed and the individuals in society were no longer well fitted for life really anywhere. So they had to create an artificial life situation, so to speak. We are savages. We are barbarians. And we are well suited for life as nature intended. Spår av kvacksalveri och kulttendensen går även att se i hans försök att forma sin egen stam med sin egen tolkning av europeisk forntida hedendom, Neandertal-björnkulten. The roots of our tradition stems back to the age of the Neanderthal. Valhall is mainly the name for the womb of the mother. And this is where you go when you die. This is where you go if you are chosen to be reborn. And of course that's what the Valkyries do. You drink from a skull, and you drink the med from a skull, which of course, or a cup shaped as a skull. And this is again your forebear, the dead body that you find in the grave. You take out the head and the leg from this, a skeleton of course. This is a person who has been dead for thousands of years. And you get this, the knowledge about your previous lives from the skull, from your forebears. You don't fix something that is worthless. You get rid of it and build something new. Hans förfädersstyrkan kan ses som ett substitut för hans oförmåga att tycka om vanliga människor. Men det är ingen realistisk bild av våra förhistoriska och forntida förfäder. Exitium kan dock ha en viss stark beundran till andra människor, likt meritum, om det är starka förebilder. Denna tendens är förmodligen varför de verkar ha en del gemensamt med magnetodynum-individer och varför båda typer ofta hamnar i högerextrema kretsar mer än andra. Så det var exitium. Och med det har jag introducerat alla grundläggande psykosylomorfismer och hur de ger upphov till människors energimönster och människotyper.